Lyssnare allihopa och välkomna till min kanal. Mitt namn är Groovehaver. Idag spelar vi Minecraft. De som har tittat på min stream för från ett tag sedan faktiskt det var, så såg ni att jag började hålla på, det var natten, så jag började hålla på och spela lite Minecraft. Och idag hade jag tänkt att vi skulle försöka få lite ordning. Vi har precis flyttat in. Vi har gått ganska långt bort från spånpunkten. För jag ville inte bo där. Tror jag ska trivas bättre här, tänkte jag. Vi börjar med att se facklar jag på mig. Då blir facklar. Jag har ingen kol. Och kol har jag. Pinnar har jag också. Och så sätter vi ut. Ja men hej. Och hej. Och. Så jag har en massa kol i taket. Tänk om jag tar ner. Där. Det är, jag börjar som början, man börjar som en liten grupp människa. Tänkte försöka få ordning på en liten gruva här, vi kan hitta lite grejer. Hugg. Jag tänder lite så att det inte blir så mörkt så ni ser vad jag gör. Det är ett himla huggande det här. Det här är kor också. Men de är ju utanför. Jag är ganska högt upp kan jag tänka. Hur var det här fungerar? Jag försökte fortfarande lära mig den här. Light 5. Se, här är light 10, 11. Position, där har vi position. Det är på 65. Och jag måste lära mig den här. Men någon kommer att lära mig den här. Ja, det är barn i början. Så är det ju. Jag tycker om Survivor-spel. Jag tycker det är roligt. Det kan vara lite läskigt, men jag tycker det mest att det är kul. Kolla på, jag kanske inte ska slösa mycket på järnhackan förrän jag hittar diamanter lite såhär. Jag är inte helt ny på det här, för jag har ju spelat det på Xbox, så det var länge sedan jag spelade här på dator. Så igen, man glömmer ganska mycket hur det här på dator spelar. Hopp, vi sätter en facka där också. Det är fortfarande mörkt ute. Hur har jag det med mat då? Grekyrte har jag massor utav. Då så. Massa creeper och där, usch. Just det, jag hade svårt att få ta på rätt mängd ull, ja. Jag har svärd och konsumt på sönder, jag hade inget mer järn än något sånt. Inget mer järn. Det är att det är ett sånt här svärd. Då med trä har jag också. Men det ordnar sig. Alltså det är svärd så har jag inte pickaxe. Vad är det på? Fast pickaxe kan vi också göra. Så. Och så. Och så. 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 Börjar vi idag här ute snart? Ja, nu börjar vi idag. Vi har en massa creepers där borta. Men vi har ju... Vi har inga spindlar heller. Så vi försöker ta lite den. Cool, då kan vi göra läderarmor i alla fall. Så vi har i alla fall någonting som skyddar oss lite grann.
tejpen sönder. Hörru, kom hit. Om där, vad får man där? Det finns inte så. Vi får prova att döda en. Får vi se vad vi får. Jag kommer inte ihåg vad man får från larm. Eller vad är det här nu igen? Det heter ju någonting. Och det är ju tusen att skjuta på mig. Spotta på mig. Det var ett bra liv i alla fall. Nu dog du. Ingenting. Absolut ingenting. Nu ska jag ta upp här igen. Det var en helt annan sak. Hopp, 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 hopp. Varför gjorde jag så det för? Har jag inte minst, då får man prova. Vi kan ju kolla. Ja, hej. Lamor heter det. Så heter det. Där var en massa kor. Vi går upp till korna. Ja. Och vad har vi här? Vad finns det här inne då? För coolt. Nu gör jag ju mer än vad jag skulle göra. Men det är lite så här. Jag ska bara kolla om jag inte hittar någon järn här lite lätt. Kom nu. Här tog det stopp. Det var inte så bra. Då får vi simma upp här igen. Och det går ju så fort att simma upp från vattnet. Så han tar ju stopp här för mig. Hopp. Hopp. Och hopp. Sådär. Vad har vi här då? Det behövs lite järn så vi kan få någonting i alla fall. Ut här då. Oh, häxfull. Oh, ät. Ja, ospinn, osjävlar. Och det där lät inte bra heller. Fast ni kan väl få hålla på mer avstånd. Det var inte direkt det här skulle göra. Men mat, ät. En creeper. Åh, haja. Nej, det fanns ingen här. Jag har svårt att hantera skelett. Alltså det andra går bra. Skelett och enderman. Nej. Inte en chans. Okej. Jag hunger igen och tinga ätande. Här har vi kycklingar. Det är detta biten. Sådär. Nej, vi ska få ta på de här korna. Jag måste ta på säng sen. Jag tänkte att jag kunde ha turigt att spindel också i grottan, men det gjorde jag inte. Smack. Så. Ser vi några får härifrån? Nej. Bara en jäkla massa hönor.
Och jag samlar mer ägg så kan jag ju en egen hönsfarm. Nej, nu får vi gå tillbaka och göra det vi skulle göra. Men mat måste man också ha. Men bra, så kan jag säng. Måste man ha spindel eller fol? Kan inte jag ha andra sängar än? Liksom, jag menar, här har ju ull. Det borde ju kunna släppa ull också, ja. Vi tar de här korna, sen går vi tillbaka in till och gör fortsätter grottan. Jag har bara två fakta kvar. Hörru, vätskrämda höna. Det fick jag i. Aha. Vad får jag? Så jag var ute efter den. Inga. Okej. Här är hönor. Det är för dina hönor. Där har vi hönor. Åh, hur långt har jag min räckvik på? Det måste vara dåligt. Mm-hmm. En till höna. Ja, vi tar den med så vi går hem. Ja, men kom hit då. Men jag måste i och för sig ha ett kol hemma. Men jag skulle kunna odla lite träd. Typ där någonstans. Jag har väl lite saplings. Träsaplings. Och det är ingången där. Tar ni inte med mig där? Jo, titta. Då går vi ut och planterar så har vi träd kanske till nästa gång. Och det ätandet. Nu är det även bemörkt, ser det ut som. Det jag missvinner mig. Sätter ut lite träd lite här och var. Sådär. Mycket kött tycker vi. Har vi fått en falcon också. Det är bra. Alltså jag gör inget, jag gör ingenting i tunneln. Nu går vi tillbaka. Stäng dörren. Så. Tut, tut, tut. Så är en bil utanför mig. Gör vi chestplate. Gör vi... byxa. Och kan vi göra sista att det blir en liten mössa. Och i alla fall... jag hade den jämstöp. Inget att jag inte gjort det då. Och där kan vi lämna på grinning. Så fick jag lite mer skit på oss. Så, så. Och så ska vi ha lite mer trä. Och jag har lite facklor utav. Det gör vi så. Så. Och så. Sen gör vi så där. Så. Och så hugger vi oss ner där. Åh, det är himla huggande och överlevande. Det handlar om att överleva det här ju. På väggen där. Zombies där nere. De grotta. Vi kan vara både bra och dåligt. Det som är bra. Det kan ju finnas bra grejer där. Det som är dåligt. Det kan finnas väldigt mycket mobs där. Och som det låter så finns det. En annan zombies. Frågan är om under mig.
Eller de behöver mer bit framför mig. Jag vet inte riktigt. Jag är lite nervös för det. Så sa jag högt. Aha. Det blir väldigt klokt i taket plötsligt. Och det kliar det. Måste klia. Sådär. Hugger vidare. Jag är lite tyst på zombien. Why? Den var rädd när jag fick höra mig. Jag hoppas det. Vi ska leta. Och jag vet inte varför jag har två brett, för jag kan rycka med ett brett, men jag tycker det är skönt att ha lite space med så här och så där. Men då som jag får bort ifrån den. Vilken mån är jag på nu då? Det är jag ju på... Och så snart klarar sen. Här ja. Där har vi 46. Nej, inte tillräckligt långt ner. Diamant är vi på 11, om jag minns. Vad är järn på? Är det på 22? Eller vad är det? Ränner det då? Nu tar jag den här för det här går lite fortare, stupvis. Vad var det? Läskigt. Uff, jag hoppade till faktiskt där. Just det, har de ett trakt till att om man inte sover så kommer de där vet, flygande odjuren och tar den. Det kanske de inte har släppt den. Jag vet att de har släppt vattnet, vet att de har släppt den. Varför har jag vatten? Jag är medanshuggande. Hugga. I can't stop being feeling. Och hur den låten går, det har jag glömt. Jag tycker om att sjunga, men jag har svårt att komma ihåg låttexten. Jag är på nu bra, det borde vara ganska framme nästan. 34. Jag tror jag självdumpning också. Det var inte riktigt meningen. Jag har ju fladdermus också. Och skelett har jag. Och zombie har jag. Tycker inte om att höra er. Jag är ursäkta va. Säg bara vad jag tycker. Han har börjat sig sin egen åsikt. I can't stop being feeling. Tja-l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 a. Nu är jag riktigt nära. Nu är jag riktigt fasligt nära. Nu är jag fasligt jäkligt nära kan jag säga. Tjena på er! Pusse Lasse! Ja, vilken tur jag har.
Men flygande odjur försvinner. Jag hör ju, men jag ser inget. Där kommer du. Kamsi, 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 kamsi. Ah, det fick jag en klapp på dig. Ja, ah, hej, hej. Vad heter det? Mindchest. What? Var du som nära för? Oj, oj. Jag blir attackerad. Massa zombisar. Kan jag få din spade? Ah! Håller på att titta den ansiktet. Vi får utforska här nästa avsnitt tror jag. Men nu ska jag bara tända lite upp lite här. Inte från spånen här bakom. Det är kul att hitta en gruva. Manchester heter det egentligen. På engelska. Jag säger gruva. Men vad kul. Då har vi det där. Då får vi utforska nästa gång. Så jag lite igen. Lite sant. Lite som att det gått. Och inte dö. Jag måste skaffa trappor hit också. Det här tar alldeles för lång tid. Ja, men då vet vi vad vi kör nästa gång. Men ha det så bra så hörs vi till nästa gång. Hej!